Vänta, hej! Hej, jag heter Eva Ros. Jag heter Eva Rydberg. Och låten heter Länge leve livet. Det är en upptempolåt. Väldigt svängigt. Det svänger om det, man kan bugga till den. Om man orkar. Jag kanske undrar varför vi är med i Melodifestivalen igen. Vi var väl lite tveksamma så här till att ska vi ställa upp en gång till, men så fick vi höra låten. Så kunde vi inte annat än att säga ja. Och äntligen får vi känna på hur det känns att vinna. Och en annan sak. Det är ju live-publik. Vi får se publiken i ögonen. För det fick du inte sist. Tjena! Hej då!